i dagens video idag. Och det är ett lopp idag. Glädjeruset. Hur långt är loppet då? Jag vet inte. Två. Titta, långt är det? 2,5 kilometer. Mm. Vart är vi någonstans då? I Sundsvall. Yes. Så, då kör vi snart. Taggad? Ja. Kom igen Karin. Nu går jag starten. Yes. Så, vilken sträcka som? 2,5 kilometer. Ja. Så. Ska du jogga lite då? Jag kan inte nu, jag ska jogga i sista. Ja. Nu startar mitt lopp då. Yes. Ja, vi ses sen. Ja. Jag ska springa in. Ska du stå still nu? Jag står ju still. Sprang du bara ner för spacken? Ja. Nej men. Nej. Jag filmade inte, jag trodde du skulle fortsätta springa. Ja. Spring här så filmar jag dig då. Spring här. Spring fort. Är du ner här nu? Mm. Hej då, vi ses sen! Folk där. Ursäkta. Nej, Karin. Där. Ska jag bara ta kort på den? Mm. Eller ska du säga någonting? Nej. Ja. Hej Karin! Vi ses sen! Nu kör jag! Woo! Woo! Rask takt! Bra Karin. Ja. Nu är det nära mål. Ja. Hej, hej. Kör hårt, heja, heja. Kör hårt. Woho! Heja Karin! Heja.